Men även om vi har två olika system i, som ni kommer ihåg vad jag har gått igenom nu, påminna er bara. Vi har litersystemet, så använder vi liter, deciliter, centiliter, milliliter då. Och metersystemet så använder vi kubikmeter, kubikdecimeter, kubikcentimeter eller kubikmillimeter om ni vill använda den också. Eh, men även vi har två olika så kan vi omvandla dem. De har någon sorts eh, eh, samband mellan dem. Om ni tittar på tabellen här. Om titta ni, ni tittar på tabellen här så har vi en kubikdecimeter till exempel. Det är samma sak som en liter. Det räcker att den här måste ni kunna utan till och en kubikcentiliter centimeter, centimeter centimeter är samma sak som en millimeter. De, de två är jätteviktigt att ni måste kunna. När, kan, när ni kan dem så eh, ni kan eh, omvandla vilken, vilken enhet som helst. Till exempel eh, en kvadratmeter till exempel. Eh, en kubikmeter, inte en kvadratmeter, en kubikmeter så har vi den här då, jag ska bara ta bort den här. En kubikmeter ser vi. Om jag ska bort ta bort allt den här då. Så, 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 så. Och sen skriver jag istället, meter då, meter, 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 så. Och då min volym på den här blir, eller som de har skrivit där, en kubikmeter istället. Och då en frågan från din lärare kanske är hur många liter finns i den här e, kuben? Det enklaste man kan göra är att omvandla den först till decimeter. Så so, en kubikmeter är samma sak som en gånger m med m med m och vi tar under igen 10 dm multiplicerar med 10 dm multiplicerar med 10 dm. Då har vi 1000 kubikdecimeter. Nu vet vi att när vi har decimeter så tittar vi bara den här. Är det samma sak som en liter? Så i den här finns 1000 liter. Så Om ni har behållare hemma som är en kubikmeter, alltså en meter varje sida, så har ni, kan ni sätta in tusen liter där eller tusen kubikdecimeter. Det var den, och det är exakt samma här också, blir det jättestor om jag ska använda meter då, men exakt samma princip som, som ni hade där. Så Ja, kom ihåg att de två är det viktigaste att ni måste kunna. Ni behöver inte kunna dem. Man kan använda dem. Eh, men på nationell prov, det finns ingen. Såna, men de den måste ni kunna utan till. Därför ni kommer inte ha eh, formelblad på dessa. På nationella Och Nästa video som jag kommer att göra är olika kroppars volym. Naturligtvis de har olika, eh, de ser olika olika så de har olika sätt att räkna också hur mycket volym de får. Eh, men det är det nästa.